Något du är extra nöjd med. Att jag har kärleksekund när jag tränar, kanske. Hur snygg är du på en skala från 1 till 10? Ja, den är svår. Om man säger 5 är man neutral då. Vem skulle du vilja se ut som? Okej, många sådana frågor här. Vem skulle du se ut som? Någon snygg, het man, kanske? Skulle du kunna testa på? Vad är det dyraste du har köpt? Hjälp. Kanske också någon flygbiljett, skulle kunna tro. Är du rädd för att bli kär? Nej. Är kär och är inte rädd för det. Är inte skräck något för dig? Nope. Tycker absolut inte om skräckfilmer. Vilken är den största lögnen du har dragit? Okej, den är svår. Ingen aning faktiskt.